Det har funnits samer i Dalarna länge, minst 500 år. Sannolikt mycket, mycket längre. Det här har vi delvis känt till, men vi vet inte så mycket om de här samerna. Vilka var de? Och för att ta reda på det startade vi projektet Odzedid, samiska kulturyttringar i Mellansverige. Odzedid betyder att söka eller att leta efter, och det är precis det vi har gjort. Vi har sökt i museisamlingarna, ute i landskapet, i historiska källor, i dokumenten, bilder, för att försöka få en bild av vilka de här människorna var. Det här har resulterat i en hemsida med 30-tal utvalda platser i Dalarna, Gävleborg, Västmanland, som berättar den här historien, och nu en utställning. Vi vill med den här utställningen berätta den här delvis okända historien om de här samerna. Berätta någonting helt annat än den generella bilden om den renägade samen i fjällvärlden. Det här är samer som har bott i skogslandskapet i Mellansverige. Alto. Renko. Kaitse. Get. Bjänge. Hund. Hirke. Häst. Bjärne.